Jo, okej, Elias här. Vi är tillbaka till en ny vlogg. Varför ser bordet ut så där? Pappa! Jo, det är för att vi tog en flammande bild till Instagram här. Vi lämnar den här. Boom! Ja. Yeah. Och jag kollar in i den här screeningen. Jag måste kolla in i kameran. Just det! Ny kamera, nya opportunities. Och men varför fokusera på mig, what the fuck? Så skitsam! Okej, och varför har jag en mössa inomhus? Jo, är det för att det är kallt? Är det för att jag gillar att mössa? Är det för att... I alla fall, jag frågar er på våran Instagram. På en bild som var också flammor, flammor, eld, bam. Det är så bra den var. Om ni vill ha med. Vart är hon? Där! Elsa med. Ja, precis, hon där. Och ni svarade ja, så vi ska ha en vloggdag där vi ska leka lite med Elsa. Fast vi ska såklart göra lite andra grejer också. Jag kollar jättemycket in i skärmen, för jag har en flippskärm nu så jag kan se mig själv. Men vad heter det? Jag måste kolla in här. Här är ni, här. Där är jag, där är ni. Tyst, jag vloggar. Så låt oss först och främst... Jävla fok. Låt oss först och främst ställa upp det här. Där, precis där. Elsa, Elsa, Elsa! Får jag? Nej! Elsa, Elsa, här! Elsa, smakar det bra? Är det gott? Ja! Nice! Det är nice! Vi bara sitter och stirrar på varandra. Det är ganska awkward. Är det här awkward, Elsa? Är detta awkward, Elsa? Svara ja eller nej? Well, det verkar vara väldigt awkward. Pibblan, pibbla. Va? Pibbla. Bibbla? Pibbla. Elsa, kan du dabba? Dab. Dab. Oh! Igen, igen. Okej okay, då. Dab. What, what? Igen, igen. Igen. Yeah, dab, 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 dab. Tjo, Elsa, jag får ett russin. Ett enda russin. Nej! Nej! Kan inte jag få ett russin? Ett enda russin. Ge mig russin, Elsa. Nej! Nej! Njam, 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 njam. Nej! Elsa, dab, dab, dab. Dab. Okej, men innan vi gör det så ska vi faktiskt försöka att beställa en klipptid för... Där jag får inte av mig sånt. Du behöver klippa mig, okej? Okay? Ja, ja, tjena, det var Elias här. Ja, hejsan. Hejsan, när stänger ni idag? Vi har redan stängt idag faktiskt. Ni har redan stängt idag? Ja, vi stängde lite tidigare idag. Det var ju lite... Kom Elsa, sätt dig! Kom, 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 sätt dig, sätt dig, sätt dig. Get back in here and love me! Så, jo Elsa! Ja! Ja! Får en puss? Nej! Let's try that again. Får en puss? Nej, vill inte mer. Vill du inte ge mig en puss? Inte puss. Vill inte pappa mer. Vill inte pappa att du ska ge mig en puss? Elsa? Ja. Vänta, nej, den är min. Är det ett cool trick? Och... Pah! Oj. Oj. Wow. Vart är min apelsin? Apelsin, apelsin, apelsin. Jag ser den inte någonstans. Apelsin? Nej. Apelsin! Har du min apelsin? Vart är min apelsin? Där! Wow, wow, wow. Nej! Där! Låt den inte ta den! Nej! Ah, du kan inte kasta mina apelsin! Var tog Elsa vägen? Nej! Apelsino! Nej! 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 Nej, Elsa! Vad gör du? Nej!
Fortsätt. Mamma ser det. Ola, kom. Jag ser dig, du har ett pen, pineapple, apple, pen. Pen, pineapple, apple, pen. Alltså det där är inte ditt pen, pineapple, apple, pen. Pen, pineapple, apple, pen. Ska vi göra äpple? Make apples great again, kom igen. Alltså vill du göra ett äpple? Vi äter äpple? Ja. Ja, ja, okej, okay, nu kör vi äpple. Huh! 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 Oh! Ha! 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 Solnedgången. Okej, så det har sluta kolla in här, jag måste kolla in här. Bam. Okej, okay, så det har gått ett tag sedan jag gjorde någonting. Alltså jag laddade, jag fick typ på minne. Jag fick lite halabalabalabachapaching. Men för att pigga upp stämningen lite här i vloggandet, så tänkte jag att vi kanske kan test Elsa, I'm vlogging. I alla fall att vi kanske kan testa göra lite så här cool, ett lite coolt, roligt montage med water bottle flips. För det har ju aldrig någonsin, någonsin gjorts på YouTube innan. Jag är ju fan först, kolla skriva först. Så rulla den episka musiken. Oh my god! Jävlar, hur rik från lampan då? Förstör, svara. Det är kul. Det där var jävligt dumt gjort. Okej, okay, allvarligt. Det där kunde slutat riktigt illa. Alltså om det där den stod, låg där i 8 minuter. Och den kanske låg en, 2 minuter till. Skulle den bränt igenom mattan. Det var liksom en sån här bit från att bränna igenom den här mattan. Och då skulle det tagit eld i golvet. Eller liksom bränt upp golvet. Och det skulle kunna sluta jättedåligt faktiskt. Så basically, om jag till exempel skulle gå in på mitt rum. Jag kanske skulle gå på toa. Och slog den kvar där, så skulle det lika gärna kunna tänt eld eller någonting. Och well, det var väldigt dumt gjort. Tänk efter ungar innan ni gör saker. Var inte som Elias. Var inte som den där rödhåriga killen på Kålskills. Tänk när ni gör grejer. Jag åker och köper en ny matta för 500 spänn. Jag får en besviken pappa. Okej, vet ni vad? Tänk när ni gör grejer. Snälla. Men vi lämnar det där ämnet nu. Att faktum är att jag nästan bränner ner mitt hus. Det är ändå ganska litet. Det kan man bara hoppa över direkt lite så jag glömma. I alla fall, okej, okay, så jag la upp en ny bild på Instagram. Jag har lagt upp 3 bilder idag. Någon stoppa mig, 3 bilder. Boom, 3 bilder. Stoppa den här killen för att bränna ner. Okej, okay, vi skämtar inte om det längre. Jag gillar att liksom ta bilder med den här nya kameran. Fett nice. Men jag ska för läget ut till min tjej. Tjej? Jag ska dra till min tjej nu. Kommer sova över där över natten. Ja. Pop. Oh. Jo! Test! Test! Köttbulle! Skinka! Potatis! Potatis! Jag satt och redigerade vloggen. Vad håller du på med? Så insåg jag att vi har ju kommit till 10 000 prenumeranter. 10 000 prenumeranter, förstår ni hur sjukt det är? Jag har inte ens nämnt det i vloggen. Jag har inte sagt något om 10 000 prenumeranter. Vi är snart 11 000 prenumeranter, alltså. Wow!
Wow, wow, wow. Tack så sjukt jädra mycket. Ni betyder så jädra mycket. 10 000, det är ett sånt stort mål. Oh my god. Vi kommer göra en specialvideo som vi ska skriva manus till idag, hoppas vi. Alltså en 10K-special. Ni kommer att antagligen älska den. Det hoppas vi verkligen. För den kommer bli legit. Tack så jädra mycket. Wow. Erik och David tackar också. Vi är sjukt tacksamma. 10 000... Precis, wow. Okej, så vi ska avsluta vloggen här. Glöm inte att gilla den här videon. Om vi kan få den här videon till 650 likes. Jag vet, det är mycket, jag vet. Men jag bad er att ta den till 500 likes på Lyric Pranket. Och Erik bara: Elias, du kommer aldrig nå 500 likes på den här videon. Är du dum i huvudet? Varför sätter du ribban så högt, man? 1600 likes. Ni smashade den där like-button. Ni bara bam, bam. Så vi försöker aima 650 likes på den här videon. Och då gör vi en ny vlogg, okej? 650 likes, ny vlogg. Om vi kan nå högre så är det... Glöm inte att prenumerera för att vara aktiv på kanalen och se när vi laddar upp nästa videoklipp. Eftersom det här är jag som vloggar, det är inte Erik och David, så kan jag shoutouta lite min originella Instagram. Va? Så! Ja, oh, där. Jag vet, den är fin. Och varför heter jag Colobrazzo? Jag vet inte. Tycker ni att jag ska ändra namn på Instagram? Kommentera, snälla. Till något mer vanligt Elias... Pappa, inte Colobrazzo. Jag vet inte. Okej. Snälla, hjälp mig med det i kommentarsfältet. Snälla. Och så hörs vi i nästa video. Ha det så jädra bra. Tack för 10 000 prenumeranter. Glöm inte att följa mig på Instagram. Ciao!